Hallå, hallå och välkommen tillbaka till Final Fantasy Mystic Quest. Och nu har vägen öppnats till vulkanen, så det vill vi ska inte göra så. Scary volcano. Här är någonting. Som tre bullar täckte med koklagelsdjur. Hej, var det dolls? Det var varulvar tydligen. Werewolf. Werewolf. Tydligen är varulvar bara vanliga vargar fast med tre huvuden. Nu vet ni det. Oh my god, så har man... Det är flaggan! Hur gulligt är inte det där? Så kul. Bye bye. Ah! En mist! Vad för gulligt vantik här då? Fint. Men, sluta missa! Rainbow! Oh well, I need a damn hero. Whatever. That's fine. So. Where are you now? Wait. New wizard spell. Powerful wizard spell. Okej. Okay. Rast just nu, eller? Wizard spells. Idiot. What a ghost. Stop doing that. Fan, gör en attack. Jag ska vara hjälten! Thank you.
vad fan? Ja. Jag tänker att springa runt här och leta lite. Ser lite finare heller. Spöke smälter i huvudet med en stor stridshammare. Ah, nej inte. What did you just do? What even was that? Okej. Försök inte ha ihjäl spelen den här gången. Whack. Bullar. Eller Volvo. Eller Cerberus och sånt där. Vad fan är det nu? Jag kan ju inte gulja längre. Hey, the mask. Okej. Vad ljud. Så vi ska se med monsterna genom dimman. Yay. Ska vi se. Vart ska jag? Jag kommer dit. Vad tyckte jag ska komma dit? Men dit då, där. Okej. Okay. Får spela roll, det kan se fin, de måste ändå slås mot dem. Overkill! Jag kan inte du critta någon gång, Rainbow? Där, lite av Ruben. Kan inte det vara med den där Ruben-pojken? Han är så duktig. I alla fall han inte missar. Det sover. Det har ihjäl oss. Fuck. Det har ihjäl sig själv. Ruben, you kill-stealing bitch. Stop it! Okej, ett stycken kanske inte var helt värt ändå.
Whatever. Nu ska vi upp den här vägen. Hej. Rainbow. Get good, son. Fortfarande one-shotar i din jävel. Hey, start first again. Sweet! Way to waste it. Åh, nu så. Vilken tur vi har dig som hjälte, Rainbow. Vad ska vi annars vara? Med allt ingenting du gör. Okej. Okay. You look like a salty bitch. Medusa, eh? Alright, let's try our new white spell. Okay, just a little bit of stun. Whack! Whack in the face. Sweet choice. Ow. Body odor, seriously? He looked in a hundred. Or whatever. Cerebus, whatever. Can't paralyze me, bitch. Ow. Can't confuse me, though. That's a cure I need to do. Oh. Oh, that's not good. Heal! Getting angry now. She wants to heal potions. Attack. Whack. Ow! Oh god, dead. That's not good at all. I'm not happy. Live! Rätt åt dig, kärring. Can I
please heal Reuben. Nope. Carry that team. Encore. Aw. Oh, whatever. We did it! Yay! We are the winners. Deal a thing. I've got turret, the other crystal fires in the lava dome. Okay, thanks for that. I'm gonna end the stealth so I can go now for a minute. Jag aldrig listat ut själv. To the lava dome. Hot wings, huh? The ninja. Why are you so terrible at everything? Oh, well. Rainbow did something. Hallelujah. Ninja! Legendariska rosa linjerna. Eller lila, i alla fall. God! Det är ansiktet av någon som verkligen funderar på sina val i livet. Toidles! Ow. Mm.
lite här. Heal, heal, trit, trit. Jag tror en boss tidigare. Aj, vad bad! Som minst en reference. Well, this is peachy. Det struntar vi. We don't need no stinking chests. Sen har vi en purple kista.
massa fiender. Vi kan bara besegra en av dem. Att välja dig. Ninjor är kända för sina vaggvisor. Hoppas det finns någonting som inte bara går. Annars blir jag ledsen. Så, då ska vi se vad vi kommer ut här. See.
Nils. Längre. Kan du tro annat i för sig? Perfekt monsterstamlingar här borta egentligen. Vad fäster det? Var är de ruderna? Well, ain't, isn't this just fantastic? Helm. Min prisma. Vad är det för någonting? Helmortell. Men är inte det praktiskt när man är i en vulkan? Oj, oj. Vad Star Tropics vi börjar så här? Som spelat det gamla spelet. Det kanske jag borde spela on stream. Ska ni här flytta? Hej. Rainbow did a thing. Vägenkärring. Oh good. Well, that day, that was... Well, wasn't that a right pile of bullshit, hmm? Yes. Stop doing that. Nu är Rainbow i hög form igen. Det är bra det.
vet att det är du, Rainbow. Yay, level. Kan jag missa saker ännu hårdare? Salamand. Blind, han är bara Rainbow. Come on, at least try. Rainbow för fan. Salamand. Ow. What the thunder? Flytta på 11 år så. Ow! Why, Ruben? Det här kan man också göra med exit. Vi får se. Nej. Man kan använda exit bort finer också för att ta bort rutin. Det är nackdel man inte får en XP för mig. Så jag gör det inte så ofta. A lot of bad guys. Rätt genom mitten. Fangpires! Får bara kalla dem för vampyrer, det har varit allt för mainstream. Thank you.
Yay, miracle potion som jag aldrig använder. Jävla ninjor och deras väljudande stämmer. Well, this is fun. Ja, jag hoppas det bästa. Kanske borde låta Rainbow vara blind. Jag kanske köpa bättre då. Rainbows alla försöker ta ihjäl oss och lyckas ta oss igenom den scenen. Ta mig hit. Här ser det ut. Så här långa raka korridorer brukar vara rätt få. Thank you.
inte explosives så mycket. Det gör inte så mycket. Elda på Ruben! Åh! Ah! Stämmer att thunder för mig! Jävlar! Nej. Vart här? Vad är det här då? Dörren! Vad är det 12? Oh, that's a big two-headed dragon thing. Okay. Let's see how this goes. So. It's in the line for you. Dual head Hydra. Let's go with white. Ooh, that's a lot of damage. Ah. Is that your best? Best assured cure.
vara överdrivet snabb på det då. Ja, jag snackar. Heal. Ow. Nu var den enkel. Crunch. Intressant namn på en sak. Ruben. Rainbow. Doing. Shit. Life. Det är fullt. Crunch. Finish this! That's a point. Lizard? Funkar det? Jag ser lite ledsen ut. Happy! Nej. Inte så mycket. No sweat. Pew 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 pew. Oh my god. The furrier crystal. Hey, it's 3 crystals redan. Sweet. That's one crystal left to go! I remember a person from Windia saying something about a crystal. Wow, kind of warm here, Vaughan, so. Windia? Where's that? To the southeast of the Focus Tower. And they died! Oh, no, wait, fine. The Sun Coin! Handy. Let's go! And we did it! Hooray! Och det är allt för den här episoden av Final Fantasy Mystic Quest. Kom ihåg att kolla in våra andra roliga videos som vi har på kanalen. Pass att spela Crusader Kings, Mattias med sin Royal Air Force och annat gott blandat. Snart är sommaren över och då kommer vi gå med rollspelet igen. Det blir la kul. Men tills nästa episod så ses vi. Hej då!